Det är intressant att höra Vänsterpartiet. De är alltid på arbetarklassens sida. Arbetarklassen står bakom Vänsterpartiet. Men då är det ju märkligt att man gick tillbaka i valet. Att socialdemokratin, denna onda kraft som inte något annat vill än att göra arbetarklassen illa, den gick fram i valet. Och detta trots det förfärliga januariavtalet. För det är ju det vi hör här nu. Toner ifrån hur hemskt det var med socialdemokrati. Oj, oj, oj. Man skulle bli tvåsiffrigt. Lika stora som socialdemokraterna skulle man bli. Men det gick så där. Och någonstans är det det som väljarna ser. Stora ord, lite leverans. Och faktiskt inte ett sanningsenliga beskrivningar av historien. För Tony Haddou står här och säger att vi inte vill, vi inte ska. Men Tony Haddou är också medveten, eftersom ledamoten Haddou satt i riksdagen i våras, om att det hände en hel del grejer. Det var ett olagligt krig från Putin mot Ukraina. Och dessutom så hade vi fortfarande åtgärder från pandemin att hantera. Vi socialdemokrater hade precis tillträtt i regeringen. Ensamma. Och det var så att det fanns inte enighet i den gamla regeringen kring det här. Men vi agerade när vi kunde. Det andra var också, och där vill jag gärna att ledamoten Tony Haddou berättar. När uppstod majoriteten i riksdagen för det här? När svängde Moderaterna? För det var Moderaterna som stod och kallade det för förmynderi, det vi föreslog. Så snälla, beskriv exakt när Moderaterna vände. Och sen beskriv när utredningarna tillsattes. Tack. Tack så mycket. Tony Haddou.